exempel. Jag får inte kvar här. Vad jag är ute efter, om du släpper den. Vad jag är ute efter är kärkomhandling. Att vi kan inte göra så här. Vi kan inte svepa bort svärdet på vägen man. Här är det. Här är en färgdöv. Här är en till. Här är en till. Och här är en till. Så det är följd steg. Ett. Två. Fyra. Fem. Jag tittar lite på. Om vi tänker så här. Ett. Sådär. Två. Fyra. Sådär. Jag vet inte, vi går direkt. Det här är inte det. Varje gång går jag undan för hans attacklinjer. Vi tittar på den igen. Orkar vi med det här? Ett. Parera. Här. Stoppa här. Det är ganska mycket Shimona vi har den rörelsen. Det är därför jag kommer att tänka på det. Alltså. Här. Pitch. Nisan. Eller något. Pitch i nisan. Vad gäller det? Ett. Två, tre. Det är vad jag gör. Det är lite här, det ser ut som Stefan. Alltså. Nej, inte. Ta lite i dem. Ta lite i början. Så. Slå mig i lugn, eller lugn här. Fan. Det här är vatten i ryggsidan på svärdet. Det här är för att hejda. Här. Haraj vänder jag svärdet. Sveper runt. Stoppa honom här för mig. Här. Men så fort jag tar bort det, hugger han. Så måste jag vara där. Är det mycket? Har ni gången då? Det är lite mycket, va? Det finns några där, men inte så många. Nej, det är så många. Jag har inte förstått. Nej. Vad ser vi gör så här? Men vad finns det? Ja. Den kommer ju så lärde sig kartan nu. Jag ser. Om du blir med den andra också så ser folk hur den är ihop. Ska vi se här. Titta. Och sen, där kommer det. Men det är bara för att vi ska se personen. Jag kommer in. Här, ett. Två. Tre. Fyra. Ska vi testa den igen bara sådär då? After. Det här är Schonich. I England finns en karaktärinstruktör som heter Harada som är en sån här legend. Han karate då är normalt. Han siffrar ju. Han gör bara hippångken. Han, det är så med han. Han tycker det är rätt. Ja, det gör ju det. Så att Chauvinante ska inte underskattas. Här ser töntigt ut. Men bara jag vrider på handen så ser jag, oj då. Händer så. Eller här, bang, så. Det får ju vara det. Nu börjar hamburgaren sätta in. Men jag tänkte, vi ska inte hålla på och banga på varandra. För jag har ju pratat om harmoni och grejer här. Men jag gjorde inte det. Jag får med det. Utan, vi ska leka med den här positionen. Här, när man står och trycker lite på varandra, då är det så lätt att man börjar trycka på armen och tar han bort den, gör rätt så. Så. Jag ska längta mot hans nästipp, ta bort armen. Där. Och det är väldigt så. Så ni kan testa varandra redan. Möts här, ta bort och se vad som händer. Det ska, siktet ska vara mot den andras näsa, inte mot armen. Det är ingen poäng. Och när det går bra, slink in. För en grundläggande ikkyo. Det här tror jag är så mycket bas på ikkyo man kan föreställa sig. Här är konflikten, här är lösningen. Jag går inte riktigt rakt mot hans centrallinje. Bara lite vid sidan, ungefär som jag var lite intervju. Titta här. Så. Där är det stopp. Men där kommer jag inte. Och då rullar jag in med en känsla av att lägga fram att min hand kan se den svärdklingan som skär sig fram. Det är mjukt när svärdet skär. Det är inte hårt. Så här, den mjuka känslan hos det skärande svärdet. Det här tycker jag är en grundträning. Det här är inte en slutgiltig ägneteknik. Men som grundträning är det bra. Nu istället för där, där. Alla mår bra, ingen har blivit skärpad. Men du ska ju känna om jag gör det rätt, hur förvånande lätt det är att bara skära sig in där. Även om han står väldigt stadigt. Så är det bara. Ändå. Kan det vara något att pilla med? Ja, pilla med det. Kan jag då? Säkerligen. Det här är särskilt grund för Eliminag. Först är det mötekonflikten. Tryck inte på mina arm utan sikta på mig. Det är bra om du tar hjälp av den. Låtsas att det är svärd. Här. Där. Inte dit, va? Eller hur? Så här. Så, titta nu. Släpper jag fram den kraften. Och sen låter jag resten av dem smälta. När jag släpper fram hans kraft. Här. Där. Så är han sårbar. Om jag inte släpper fram kraften där, då är han liksom inte sårbar här inne som han inte var i alla fall. Men så fort kraften går fram, då rasar han sig på min ort. Han får vad han vill, va? Då är det så. Så det är genom att acceptera att jag skapar de här öppningarna. Det kan man smaka på. Här. Så det här är ett sätt att smaka på hur det funkar. Var väldigt lätta på händerna. Det är inte fråga om att dra om kullarna, utan här har jag öppnat. Och sedan låter jag han säger för ton rasa på sitt eget charmerande vis. Tryck inte på armen. Upp där, han ser det på att han sticker fingrarna i ögonen. Så ögon. Och jag, mina ögon innan.